Alldeles säkert. Jag tror nästan vi redan har påbörjat en del samarbeten under dagen här. Utbyte av kunskapsutbyte framöver och kanske även att vi kan ha möjlighet att sprida varandras produkter hos varandra. Mitt lilla företag långt ute på landsbygden är en del utav något globalt. Och att då få insikt att det finns människor som gör på samma sätt, tänker på samma sätt, har samma problem, ser samma möjligheter. Det betyder jättemycket för modet och glädjen i företagandet. Men också rent konkret kontakten med de här människorna och lärandet. Vi ser att vi vill ha lokal mat på våra bord. Vi vill ha det i våra skolor. Tillsammans med de här olika kommunerna i Italien, Spanien, Kroatien med flera, även Finland, så ser vi att vi har möjligheter att utveckla den lokala maten och dess möjlighet att produceras och säljas också lokalt. Lär oss mycket av dem. Bra för oss i framtiden när vi diskuterar framtida upphandlingar av lokal mat. Thank you.